Fotboll 10 mars 2018 klockan 19.01 Malmö. Tobias Wissén har gjort ett hundratals mål på elitnivå, men 2018 är hittills ett mörker för blåvittikonen som är mållös och brände ett jätteläge med chans till kvittering mot Malmö. Jag gjorde två felval. Jag hade kunnat springa in med bollen i mål, säger Wissén. Chansmässigt var det hemmalaget Malmö FF som hade mest att säga till om i stormötet på Malmö IP, men IFK Göteborgs målvakt Pontus Dahlberg storspelade mellan stolparna och när 19-åringen inte räddade så hade Sören Riks, Marcus Rosenberg, Alexander Djeremejeff och de andra Malmöspelarna den rätta skärpan. 1-0 ledningen var tunt, men IFK Göteborg hade svårt att skapa chanser för att kvittera, fram till att Tobias Wissén kom in. Fick jätteläge 36-åringen fick ett jätteläge helt själv mot MFF-målvakten Johan Dahlin efter en lång passning från Sebastian Eriksson. Men Dahlin lyckades styra undan Göteborgsikonens lobbförsök. Om jag ska försöka lobba så måste jag göra det med bredsidan för det är mycket enklare. Och egentligen ska jag inte ens försöka lobba, jag ska bara ta med mig bollen runt Dahlin eftersom han hamnar på mellis. Då hade jag kunnat springa in med bollen i mål, säger Wissén. Sitter det lite i skallen på dig att du inte gjort något mål på försäsongen? Ja, det är klart att det är så. Inte så att jag springer och tänker på det, men när man kommer i skarpt läge och är inne i ett målstim så tar man rätt beslut. Då funderar man inte så mycket, är man i form och gör många mål så hade jag kunnat klacka in bollen idag, det är bara att nugga på. Till slut sitter en boll och sedan kör man bara på, vad säger du om ert spel? Malmö är bra i sitt inläggsspel och där får vi problem när spelarna som nickar är 10 cm längre än vad våra spelare är. Offensivt har vi en bit kvar att gå när det gäller det offensiva spelet. Gör inte sitt jobb, jag tycker att vår försäsong är helt godkänd med tanke på var vi började. Vi började på noll och vi kommer hit och spelar en hyfsat jämn match borta mot Malmö FF. Hur ser du på att du inte får spela? Gör man inte mål som anfallare så får man inte spela, det har jag inga problem med. Elias Omarsson har gjort några och då är det inte så konstigt att han får chansen före mig. Det har varit mitt jobb att göra mål i 10 år, men just nu gör jag inte mitt jobb så bra, säger Wissén. Spelschema Allsvenskan 2018-00, 2010 mars 2018 klockan 19.01.